Время смены. Потом. Thank you.
Svårt att filma. Hey!
Come on!
Kalle. Kan du sätta på fodralet på min data? Va? Nej, men den dör snabbare om den är kall. Den 19:e matchminuten som en varning på nummer 16 i BK Norrtälje, Shakel Hussein. Thank you.
Tryck på nummer 26. Dragning i vårat lotteri. Du som har vunnit idag, du ska lott nummer 79. 79, alltså lott nummer 79. Priset är som vanligt skänkt av ICA Norrköp. Du kan hämta vinsten i våran kiosk. Jag har en
Det
Inte mammas nummer utan till. Jag tänkte att jag vill ändå få en och en halv.
Det var nära dagen då.
Thank you.